Hallå? Tjena! När du ser mig i finalkuppen, jag glömde trycka, eller jag tryckte så här, så såg jag, så spelade jag, så såg jag att jag hade tryckt bredvid. Men 3-2 står det i semifinal, så det var bra. Ja, men 3-1 med det. Ta oss då. Vi tänkte göra en ny såhär. Ja, Road to Neymar. Ja, vi har ett lederval och det är väldigt bra. Ja. Då vill vi lyckas samma till Neymar när vi har det laget. Ja. Vi har runt 100 kåk. Vi har runt 100 kåk. Vi ser. För att det är den vi vill ha. Det är liksom snart slutet på FIFA. Det var kul att testa den. Eller alltså jag har testat den. Man är bra. Man är grym. Han är inte bra, han är grym. Dos Santos också är bra. Ja, Dos Santos är en forward, men det är ju han går för typ 57 forward, men en kong går för typ 40 kvar. Mm. Och sen, jag rekommenderar han som forward. Fast man kan ju köpa sådana här kort, fast de kostar några tusen. Och vilken bord? Nej. Prisbacken. Fast det är långt. Vad dum är prisbacken? Det är en bra... Nej, så. Det laggar mycket. 12 där. Ah. Man är 20. Bra, Daniels. Gazian. Åh, vilken bra. Det känns som att någon annan börjar spela nu. Av hans. Han känns bättre nu. Eller så spelar man dåligt i början. Det kostar. Han har typ 90 meter styrka, så jag kan ta bort dem här stora. Nej. Nej. Inte Mandzukic. I hate him. Gustav får ju inte rött streck för Mandzukic. Jag tänkte så här, han får ju rött streck. Nej. What? What the shit? Jävlar. Casillas. Han är grym. Alltså på Facebook skjut ut. Alltså det är grym. Man ska köpa namn alltså. Ja. Ska köpa Facebook. Eller nej, inte din. Jävlar, men jag tror det var så. Casillas, det var någon youtuber som gjorde såhär player. Jag vet inte, för 15, ja, så gjorde han Casillas 86 och han sänkte ner till 84. För att han, alltså han var typ bra. Jag får inte VM. Nej. Mossen. Ja, jag tyckte alla mål alltid var bättre än. Alla var bara utom honom. Och Spanien var fiasko. Men jag tror inte det är Tyskland och Brasilien. Jag tror ändå att Tyskland skulle vinna, fast inte så stort. Mm. Jag tror att Tyskland skulle vinna, men jag hoppades på Brasilien var lika pipsväggen. Åh, just. Det kanske skulle bli om de hade typ så 3-2-3-2-3. Men Klose, han fick ett kort. Va? Klose fick ett kort. Mm. Rekommenderar hans någonstans. Nej. Jag har inte sett den. Oh! Det är bra läge, Facebook. Ja. Det är typ exakt utanför. Nära. Oh, javi. Det är en bra skru. Nej. Vi får inte släppa in ett mål nu. En kontering alltså. Ingesta. Åh. Oh. Bra. Gunnars. Rutten. Is good. Oh, nej, rutten. Är det då jag åt? Vad skönt, cute.
Vi har ju knappt sett José. Eller vad heter han? James Rodriguez. Nej. José. José, du vet, vi mötte honom. Alltså, jag vet, men alltså... Jävlar vad tur. Antingen var tur eller så var han som var död. Åtta minuter. Ja, 7 minuter kvar. Plus till. Det är klart. Det är så trevligt till dem. Jävlar vad tackling. Jag tar den nudda. Den nudda bollen. Sluta nu, men sen är det länge. Jävlar. Jävlar. Men. Jävlar. Nej, jag tror att jag ska gå ner. Men hon gör det. Han gör det jag har lön. Man ljugit. Man ljugit. Det är bara 6 dagar kvar på lovet för mig. För mig är det... Eller alltså, det är måndag, nej tisdag. Det börjar nästa onsdag. Fast vi slutar i tidigare. Ja. Det är det. Vi vann. Vi har en ny final och vi kommer... Ska vara kvar i videon eller en ny video? Nej, i finalen kommer nästa video. Like och subscribe. Ja, och kommentera. Ja, om vi ser för videor och hej då!